Sveriges med mail och lyxus. Och nu kör vi! Sten, svärd. Ja. Ruski, ruski, ruski. Du. Här tar vi en kista. Alla, den sög. Ha. Den sög. Vet, det är tips att inte hoppa runt så där. Tack för Iron Booties. Så det är mitt. Okej, second kill. Vi låter honom leva. Det kan vara han som dödar oss sen. Men ändå. Mobbar den där killen. Mobbar honom. Vid ett hörn. Jag drar upp honom i ett hörn. Your answer is yes. And now my answer. Or I'm gonna kill you. Yes! Okej, kom igen. Kom här. Hunden attackerar mig inte. I like it. Very much. En hit till. Sa ju det. Okej, vi hade någon mer jävel här borta. Hej mate, vad tog du vägen? Där borta har vi dig. Hoppar du ner? Så rädd var du för mig. Behöver du inte vara. Vet va? Okej, nu är det krig. Han har tagit min kista. Där luktar det. Okej, nu är det... Det är inte okej här. Och kom och ta min kista! Okej, sådär. Han dog. Hårt. Hårt. Han dog i alla fall. Fel. Rätt. Och det var bra. Han är inte för honom. Synd. Sådär då. Nu kör vi. Frost. Det är inget bra. Vi rushar mid. Ursäkta, för då kan vi enchanta vårt svärd. Och jag har varit lite så inaktiv typ hela sportlovet. För att jag var borta typ, eller jag har varit borta inte typ, jag har varit borta på läger heter det. Och där är min kista. Oh, fancy stuff. Och då har jag inte kunnat spela in någonting. Jag var typ så här från onsdag till... Eller? Från onsdag till lördagen var det inte. Nej, men kanske någon dag. Här mid. Är det mord som begås? Double team. Okej, double team. Okej, första. Andra här. Du är död. Din teampojke är död. Synd, men du är körd. Det där var intensivt. Så trodde inte jag skulle ta det där faktiskt. Jag pinnar bra. Då går vi mot supplyet då. Som vi har massa saker. Oh shit. Eller, ja, vi går mot supply droppet. Hoppas inte på att någon är det. Nej.
Ace Supply, Diamond Sword. Jeg kan få litt fancy stuff. Ravaffa. Have your wooden sword. Worst thing ever. Right now. Nærmest 20 blocks väg. Det är inte bra. Bakom mig. Ska jag gå på mig eller? Hej, fusk, fusk. Nej, det var inte det. Gändra mig. Hej, har du någon pilbåge? Nej, men du hade en diamond som jag inte vill att någon annan jävel får. Okej. Var det närmaste? 17 blocks. Jesus, krisis då. Miss. Är du efter mig eller? Jag får lite... Okej, visst. Var det kul eller? Stod typ och blockade för 5 sekunder. Mushroom stew. Vill vi ha kvar den där? Ja. Mushrooms ju, tack. Så mycket, det närmaste är 45 blocks iväg. Är det någonting i här jag vill ha? Nej, bullshit bara. Kan jag få gå och... Men helvete. Så, tack. 80 blocks iväg. Lite safer, tack. Shanta. Den. Och sharpness. Shanta. Där. Fråga till protection. Det. Aqua Infinity. Mm. Det är bra det. Jag ser så lite farligare ut. Allt enchantat och prior till protection. Det är bra det. Bara boots kan vi enchanta igen. Protection bara. Grymt. Det närmaste 100 blocks iväg. Vi är typ asmånga kvar. Det närmaste 100 blocks. This way säger en jävel. Don't want to pick up that stuff. What? Vad händer med min... Kastar jag den typ? Eller what the... Fudge. Min pilbåge var att du försvann. Ja. Så går det tydligen. Närmast är för två. Han är där nere. What? Så det där är ja. Antar jag. Det där sög. Att den försvann. Ska vi kolla här. No, we have to get out. Yes, you need to do it. Supply, drop. Supply, supply, drop. Supply, drop. Supply, supply, drop. I love you, supply. Undrar vad vi kan få egentligen. Utav det här supply droppet. Oj. Stör mina inställningar nu. Hej, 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 hej. Börjar gå automatiskt. Det är inte bra. Okej. Aj, helvete. Ah. Närmaste är bra bit bort. Och har du någonting? Bowen. Kände mig så här skräckinjagad ut. Box iväg.
Diamond chestplate da. Et diamond sword full. Iron. Och kan det bli bättre? Jag har väldigt svårt för att tro på att det kan bli bättre. Okej, okay, han dog. 48 box. Där, kör mitt. Mitt, hej. Jag bara diamond sword. Måste du springa? Jag vill bara teama här. Höpp! Vet att det bara går att ta sönder med svärd. Okej. Okay. Det är då. 7, 6, 5, 4, 3, 1. Nu! Snyggt. Han är typ vår största konkurrent! Okej, okay, var är du då? Hej! Jag kan ge dig en ärlig chans. Jag kan ge dig en diamond sword. I give you the sword. Vart var han väg då? Hej, Herman. Eller ska det vara lite kul att skjuta prick på honom? Två pilar på honom. Men här då, vill du ha diasvärdet? Här, ta det. Ta det då. Ah, one hit, lel. Men vi vann den där, kommer jag att gilla, prenumerera. Och ja, så ses vi förmodligen i nästa video. Så ha det bra.